Jag vet inte. Jag skulle bara hämta en burk med jordgubbssylt i ostkakan. Och sen kunde jag inte ta mig ut igen. Ja, vilken tur att jag kom hem tidigare idag. Du kunde ju ha frusit ihjäl. Ingen fara, mamma. I det andra landet, där var det varmt. I det andra landet? Mm, i Linitanien. Så du har varit ute på äventyr i alla fall en sån här oväderstag? Ja, mamma. Och när Fanny svarade så där bestämt var det ingen mening att fråga hur det kom sig. För allting hade ju hänt på riktigt. Så där bara. Och det finns inga trolliner, mamma. Så bra, Fanny. Då får du ta ett varmt bad och så kommer jag med ostkaka och jordgubbssylt. Fanny höll sin mamma hårt i handen, duckade för ösregnet och vinkade till koltrasten som satt under taknocken och visslade att Fanny var välkommen hem igen.